God kväll, här är Tvärsnytt måndag. 2000 liter bensin läckte i eftermiddag ut ur ett par tankar vid en bensinstation i Vedevåg, en halvmil utanför Lindesberg. På grund av brandrisken fick riksväg 249 stängas av. Det var vid tvåtiden idag som någon upptäckte att bensin sprutade ut ur en friliggande bensintank vid en mack i Vedevåg. Ut över den här planen och ut över vägen och ner mot Arbogångsvatten alldeles intill. Det var locket till ett påfyllningsrör som sprängts sönder av en ispropp. Och vi vet inte riktigt hur mycket som var i tanken, va? Men nu när tankbilen kommer från Västerås och ska tömma den här, va? Så kan vi få exakt hur mycket som har runnit ut. Va? För han mäter det som vi tar upp ifrån tanken. Va? Hur mycket tror du att det rör sig? Ja, cirka 2 kubik skulle jag tippa på att det har runnit ut. Så småningom fick man stopp på flödet, men då hade redan en del bensin runnit ut i Arbogaån via en dagvattenbrunn. För att minska brandrisken så begöts hela området med skum och trafiken lotsades förbi olycksplatsen sedan förarna varnats för brandrisken. Och nu på kvällen fortsätter saneringsarbetet bland annat med hjälp av tankbilar. Får man ha bensin förvarad i tankar på det här sättet? Ja, det är utbyggnadsärende som är taget i början på 79-80-talet, va? Och tydligen fick man ha det då. Va? Men nu tror jag, nu, det finns även idag också, va? Men det är helt andra grejer som gör att man kan ha de här ovanjordstankarna. Va? Och det finns ingen kontroll på sådana anläggningar? Jo då, det finns kontroll genom att vi går brandsyn och även besiktningar på det här. Va? Och det är godkänt som det är här. Va? Det enda som har gjorts en anmärkning på här är att invallningen är lite för låg. Va? Och att den ligger för låg, den skulle ligga lite längre ut. Va? Nu fick vi det här fenomenet att sprängningen här så att bensinen gick utanför invallningen istället för att den skulle kommit ner. Va? Och det är ju inte skönt. Det här borde ha rättat till? Det borde ha rättat till, ja. Avspärrningen av väg 249 har nu tagits bort och vägen är helt framkomlig.